Hej! Nu ska vi gå igenom funktionens värde. Men jag vill först visa dig att det här är egentligen inte någonting nytt, utan det är någonting som du redan har gjort många gånger tidigare, men det är bara skrivet på ett nytt sätt. Så vi börjar med att blicka bakåt till årskurs 7. Hur uppgifterna då såg ut. Då kunde det stå så här. Beräkna värde av uttrycket 6x minus 2, då x är lika med 4. Och då gjorde du så att du satt in på x:ets plats satte du in 4. Det är 6 gånger 4 minus 2. Och sen räknar du ut vad är 6 gånger 4? Jo, 24. Och 24 minus 2 är lika med 22. Det var hur uppgifterna såg ut på 7. På 8 skulle samma uppgift ha sett ut så här. Beräkna y-värdet i ekvationen. Y är lika med 6x minus 2. Då x har värdet 4. Och då skulle du göra precis likadant som du gjorde på 7. Det nya nu med den här uppgiften på 9 är alltså bara hur den ser ut. Så här ska vi skriva samma uppgift nu, eller kommer att skriva den nu. Beräkna f av 4, det är nytt sätt att uttala f av 4, det vill säga funktionsvärde när x är lika med 4, då f av x är lika med 6x minus 2. Så egentligen enda skillnaden från i fjol är att y har bytts ut mot f av x. Och det här då x har värdet 4 så skrivs så här f av 4. Men du gör alltså samma sak. Det vill säga f av 4 är lika med och så lägger du in 4 där på x:ets plats. X gånger 4 minus 2 som är lika med 24 minus 2 som är lika med 22. Så uppgiften egentligen har sett ut lika hela tiden, bara frågeställningen annorlunda. Jag ska ta två exempel. Vi ska beräkna f av 0 och f av minus 2, där det här är funktionen. Det vill säga börja med f av 0. F av 0. Så byter du ut x mot en nolla. Du jämför med hur det här ser ut, f av x. Då har du ett x kvar i uppgiften. Men om du räknar f av 0, så då finns det inte ett x där utan då ska x vara utbytt mot en nolla. Så på alla ställen där sen finns ett x så sätter du ett noll istället. Kom ihåg att ett gångertecken där mellan en siffra och en bokstav. Så 4 gånger 0 minus 3. Räknar du ut först multiplikationen, 4 gånger 0 är 0. Och 0 minus 3 lika med minus 3. Det var f av 0. Sen har vi följande f av minus 2. Det vill säga då ska x bytas ut mot minus 2. Så istället för x här sätter du en minus 2. 4 gånger, parentes så att det inte är två tecken efter varandra, 4 gånger minus 2 och minus 3. 4 gånger minus 2 är minus 8 och minus 8 minus 3 är lika med minus 11. Lycka till med att räkna ut funktionens värden.